Så jag vågade göra det här ikväll, bara därför. De stod ganska säkert i vattnet här. Och det finns väl ingen vackrare där hemma än när ljusen tändas där hemma. Eller hur? Nu ska jag försöka få lite. Oj, där. En poäng till Rolf Gripset, det får vi nog säga.